Då så. Jag ska visa er uppgift 7 nu. Den här uppgiften handlar om tid. Och jag vill göra 3 stycken nya uppgifter. Och det ska vara tid, input och random. Och anledningen till att jag vill göra de här 3, det är för att alla spel som man kan tänka på, de har oftast några gemensamma mekaniker, kan man säga, som de använder sig av. En av de sakerna är tid. Tänk er vilket spel som helst, så finns det alltid tid i form av att man kanske skjuter och sen så reloadar man. Då måste man ha en reload timer. Eller så hoppar man, men man vill inte kunna hoppa, spamhoppa. Så man har en jump timer på något sätt. Eller så har man någonting att om man förlorar liv, och så förlorar man inte liv på ett tag, då vill man att livet ska regenerata. Då har man en regen timer, alltså regenerate timer och så vidare. Men jag kan ta en fråga. Delays är ju också timers, absolut. Men det är ju då negativ time snarare än att... Alltså, en timer kan ju fungera som nedräkning eller uppräkning. Låter fel, men ni förstår kanske vad jag menar. Så här har ni ett exempel på en timer. Och det vi har här, och det här är uppgiften. Jag vill att ni bygger samma sak för att försöka förstå. Så i den här uppgiften har vi en vit kub. På den här vita kuben så har vi ett skript som heter skapa kuber. Och den här kuben som vi skapar, den har vi här nere i projektion som heter kub. Och på denna kuben finns det ett skript som heter change color. Change color i det här är överkurs. Det behöver man inte göra. Men vi ska skapa en skapa kubskript. Och det skriptet fungerar så här. Att vi har en variabel som heter countdown time. Den kan vi kontrollera. Just nu så är den 2. Vilket symboliserar 2 sekunder innan nästa sak händer. Sedan har vi ett spelobjekt. Och detta är det objektet som vi vill ska skapas. Så om vi tittar på skriptet, eller på projektet först, och vi ser vad det är som händer. Så ser vi att vi har en vit kub som droppar kuber med olika färger. Och då är det 2 skript som styr det här. Och ni ser också att den skapar inte kuber liksom hur många som helst, utan den skapar en kub. Sen är det 2 sekunder innan nästa kub. Och detta är timern, så att säga. Och nu så ska vi titta lite på skriptet som heter skapa kuber. Och så ska vi prata lite om vad det här skriptet faktiskt gör. Så skriptet består av de här delarna. Vi har faktiskt vi har 3 variabler. Den ena är countdown time. Och den kan vi se här, den är satt till 2. Sen har vi en som heter current time. Och sen har vi en som heter spelobjekt. Här kan ni se en sak. Current time är private. Countdown time är public. Om jag går till Unity och jag trycker på kuben, då kan jag se att den enda jag ser här är countdown time och spelobjekt. Och det är public. Om de är public, då kan vi se dem här i inspektorn. Och då kan vi också ändra deras värden här i inspektorn. Så det är väldigt användbart. Men ibland vill man inte kunna göra det. Och då så markerar man dem som private. Det handlar om synlighet. Public, det ser vi. Då kan vi också accessa det. Private, det ser vi inte. Det kan vi inte accessa. Okej, okay. Så vad som ni vet. Spelobjekt, vad har det för värde? Jo, det har värdet av kub. Hur har det fått värdet av kub? Jo, jag drag-droppade kub dit. På det sättet så, lite som Scratch om någon har programmerat i det, men drag-droppa. Om vi tittar på koden. Koden är relativt simpel. Den ligger i update-loopen. Det som är viktigt att känna till med update-loopen är att update körs hela tiden. Så länge som spelet är igång så runnar update-loopen. Och vad är det som händer i update-loopen? Jo, vi har en if och en else-sats. I if-satsen så kollar vi ett statement som är if current time är mindre än eller lika med 0.
Jaha, okej. Okay. Vad ska hända då? Då sätter vi current time till att vara countdown time. Och countdown time var ju 2. Så det där kan man se som en reset. Det är en reset. Och innan vi resetar så gör vi en sak till. Och det är instantiate spelobjekt. Och det har ni gjort i biluppgiften om ni har kommit till den. Då instantiatar ni också objekt. Sen har vi en else-sats. Och else-satsen är faktiskt den som kommer att runna mest gånger i det här skriptet. Och i den gör vi så här att vi säger current time minus lika med time.deltatime. Och time.deltatime det är som en räknare som räknar i sekunder. Det är lite baserat på frames men vi behöver inte gå igenom det just nu. Och det här minus lika med, det kanske är nytt för er, men minus lika med är samma sak som att säga current time ska bli current time minus time. Man kan skriva så istället, det kanske blir tydligare, men det innebär att vi sätter current time till att vara det som finns i current time minus en halv sekund, minus en sekund, minus en och en halv sekund, minus 2 sekunder och så vidare. Så kan vi titta på, jag bara, är ni som vill, om ni lägger ett skript här, change color, det ser ut så här. Och det säger color, a color är lika med new color. Random range 0-1. Random range 0-1. Random range 0-1. Och då får a color a random color. Och sen gameobject.getComponent renderer /.material.color equals color. Det är så vi när objektet, och detta gör vi i startfunktionen. Det innebär att när objektet instantiatas, då körs detta. Och det är därför den får en random color. Det var egentligen hela guiden. Detta är uppgift 7 tid. Och sedan efter detta så kommer jag göra en uppgift 8 som är input. Alltså att man trycker på tangenter eller mus och sådär. Och sen så kommer jag göra en till som är random. Tack så hemskt mycket för att ni lyssnade. Detta kommer bli den nya uppgiften som jag kommer lägga upp nu efter den här lektionen. Jag hoppas, är det någon fråga förresten innan som vi kan ta med? Är det rätt klart eller... Okej, okay. Okej, okay, coolt.